Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Framför mig har jag Salar och vi har även en gäst med oss här idag som är sportchef för Newros FC. Gästen är alltså Daniel Ajat. Vi tänkte gå igenom idag angående matchen mot Brage. Så ämnet kommer att handla om matchen mot Brage. Jag var ju på den matchen tillsammans med min lillebror Daniel som är gäst här idag. När vi mötte Brage förut så hade vi typ någonting gemensamt, alltså ett mål kan man säga. Att försöka vinna över dem varje gång man mötte dem. Och på så sätt vara bäst i stan då. Tyvärr så har vi inte kvar den familjära känslan, varken i laget eller i styrelsen. Vi hoppas på att styrelsen verkligen kämpar för en stabilare förening år 2023. Oavsett om vi är kvar i Superettan eller går ner. För att det spelar längre ingen roll för mig. Alltså, jag vill ha en starkare liksom, Dalkurd för år 2023. Matchbilden enligt mig var ganska jämnt. Bägge lagen visade svag insats enligt mig. Jag förväntade mig en vinst eftersom vi kämpade rejält bra på de tidigare matcherna. Jag trodde att killarna skulle höja sig lite längre i matchen kanske. Men så blev det ju inte. Det blev återigen låsningar och en del slarv, så det slutade med att det straffade sig på slutet där. Med andra ord så har inte kunnat tränarna kunna lösa det här problemet med låsningar fortfarande. Vi fick dessutom två röda kort, vilket var jätte onödiga kort. Lucas Browning och Harun Ahmed. Harun hamnade i konflikt med en Brage-spelare utanför arenan. Onödig kort, vi behöver ju Harun på nästa match mot Bromma-pojkarna. På den här matchen körde man en 4-3-3 uppställning med Merwan och Kerfala och Frank längst uppe på topp. Mitten hade vi Saleh, Rewan, Harun och på defensiven hade vi Stefan, Ümit Abbas och Fabio. Alltså enligt mig så var ingen bra, men om jag ändå måste välja en av dem så måste jag säga Rewan Amin. Han gjorde helt okej match. Vi vet också att han har varit liksom ganska, han har visat en ganska stark insats sedan han kom tillbaka från sin skada. Efter förlusten så ligger vi för närvarande näst i tabellen, men poängmässigt så ligger flera lag tätt in till varandra. Vi kanske ändå har en chans på att vända på det här. Det är ju trots allt 9 matcher kvar. Eller vad säger du, Salar? Ja, det som är positivt i sammanhanget är ju alla de här lagen som befinner sig i bottenträsket. Att de inte har lyckats att göra någon större ryck. Det är väl endast Örgryte som har vaknat till liv. Och nu senast så tog jag även Norrby poäng. Men utöver det så är det ganska jämnt där nere, så att mycket kan ju fortfarande hända. Min bedömning är att matchen mot Brage är en total fiasko. Den har inte alls en derbykaraktär, utan det är egentligen två ganska försiktiga lag som stångas mot varandra. Det som är väldigt tydligt är att hur man lägger upp matchplanen är också avhängt av vilken spelarmaterial Dalkurd har. Men tyvärr, det slutar ju inte bara när man tittar på själva spelarmaterialet, utan det är också faktiskt relationen mellan Dalkurd och motståndarna. Hur Trelleborg och Brage hade lagt upp sin matchplan mot Dalkurd såg väldigt olika ut, tycker jag. Det är här jag har tyckt att jag kunnat se brister i den taktiska förmågan hos våra nuvarande tränare för att skapa en förändring i matchbilden under pågående 90 minuter, men också för att kunna stoppa motståndet när det är forcering mot oss. Jag har ju kunnat se att det finns en naivitet i matchplanerna både mot Trelleborg och mot Brage. Där det är väldigt tydligt att spelidén går ut på att man under 95 minuters tid ska statiskt hålla sig till sin egen matchplan istället för att titta på motståndarnas styrkor i numerärt överläge oftast för oss då, och försöka stoppa och eliminera det. Och det är framförallt i defensiva arbetet där jag tycker att vi går bort oss. Det straffar sig. Och mot Brage straffade sig i slutet på matchen. Det man kan säga också mot Brage, det är att egentligen är vi tvungna eller avhängda av att vinna själva matchen, vilket öppnar upp att man tar större risker. Det var väldigt öppet, alltså väldigt tydligt i spelarnas beslutsamhet. Där det är liksom två spelare som åker på röda kort, som du nämner, Agit. Och det ska inte egentligen hända i en match där du behöver
skrapa ihop varenda poäng. När jag pratar om matchplanen handlar det också om vilka val tränarna väljer att göra när det gäller att liksom vända matchbilderna. För mig är det fullständigt katastrof när en spelare i Brage som inte har gjort något mål på 10 månader, han är inte ens ordinarie spelare i Brage, han kommer in och han får iväg ett löst skott mot vårt mål, och så har vi vår målvakt Visconsi, och så är det 2 spelare som inte lyckas att blockera. För mig är det helt fullständigt huvudlöst och ofattbart fortfarande. Det betyder bara en sak, vi säljer oss väldigt, väldigt billigt. Och det är inte första gången vi gör det. Vi har sålt oss billigt tidigare under den här säsongen. Men jag hoppas ju att vi kommer till ett läge där det inte ska vara möjligt att släppa in alla typer av skitmål. Det jag kan ge Dalkurd-spelarna är att de trots att de inte lyckas försvara, trots att det blir liksom låsningar och kombinationsmarkering eller man mot man markeringen inte fungerar, det är att man alltid försöker spela sig ur från motståndarnas press. Jag vet inte om det är en naivitet eller om det är en styrka, men Dalkurd försöker verkligen spela sig ur situationer, och man försöker göra det genom att spela längst marken. Daniel, du som var på plats, vad hade du för bild av Dalkurds prestationer versus Brage? Motsvarade dina förväntningar eller såg du styrkor och svagheter i vårt sätt att uppträda? Ja, först och främst vill jag såklart tacka för att jag får delta i ett sådant här härligt podd, om man får kalla det så. Jag själv har varit aktiv med Dalkurd FF Forum där från starten. Det är en av dem som har grundat faktiskt den. Sen har jag inte haft tid de senaste 2 åren, men jag har ändå följt Dalkurd på nära håll. Försöka komma på så många matcher som möjligt. Så, om jag kommer tillbaka till Brage-matchen. Väldigt, väldigt tråkigt att vi förlorar speciellt mot Brage. Det är verkligen en tung förlust för oss i alla fall. Speciellt att förlora i slutminuterna på det sättet. Kan hålla med faktiskt. Rena rama fiaskot på det sättet. Sen, tyvärr, var det inte heller riktigt den känslan som jag fick. Dels av supporterna, men även från spelarna. Ja, men den här känslan, derbykänslan som vi alltid haft, oavsett när vi, alltså, även om vi har ju mött dem även när vi inte har bott där i Borlänge, så har det funnits den här känslan, den där glöden, vet, oh, fan, shit, okej, det är Brage, nu ska vi vinna. Det, alltså bland publiken, den där stämningen, vi hittade inte den alls. Tyvärr så fanns det inte, och det var väldigt, väldigt tråkigt. Jag förväntade mig en helt annan scen, om man säger så. Sen förstår man också, man har gjort en generationsskifte i publiken, man har gjort en generationsskifte, vet inte om det är rätt ord, men även spelare, styrelsen och så vidare, så vilket är ganska normalt också med tanke på det, att de förstår inte riktigt, fan, okej, Dalkurd, det är rivaler och det är hela den här derbygrejen, de har inte varit med där, så det är ändå, man förstår ju det på det sättet. Sen vet jag inte om vi ska kritisera oss själva, vi som ändå har vart har följt Dalkurd så här länge, att vi inte har på något sätt lärt dem här, den här nya generationen, att ja, möter vi exempelvis Brage, då är det på det här sättet. Vi ska agera, vi ska vara, vi ska sjunga i 90 minuter, vi ska heja fram våra killar. Samma sak med spelarna, fan, möter vi Brage, fan då killar nu, fan, nu ska vi steppa upp. Och vi ska vara som ett, vad ska man kalla, en flock av hyenor nästan, alltså. Ja, lite på det sättet. Men, om jag ska bara flika in lite grann om matchen här. Om matchen ska flika in då, alltså själva matchen var ändå helt okej från bägge hållen. Var inte världens roligaste match att titta på. Den var inte alls underhållande, om man bortser från de här 20 minuterna mot slutet. Då började det hända lite grejer. Då kände man lite grann, oh shit, nu händer det lite. Ja, men nu händer lite. Nu gör Dalkurd någonting i alla fall som ser ändå roligt ut. De attackerar och de vill, de jobbar på ytorna, de går runt spelarna och så vidare. Det händer någonting. Så själva matchen var helt kontrollerande från Dalkurd, men även från Brages sida. Saken är den att Dalkurd tyvärr visade inte att man ville verkligen kamma hem 3 pinnar. Jag såg inte den känslan, jag såg inte den viljan, den hungern tyvärr från spelarna. Jag såg inte det från tränarna heller, om man ska bara flika in. Jag stod och tittade lite grann på dem, hur beter de sig? Vill de någonting ens? Alltså, är det skrik? Ah, fan, kom igen nu. Fan. Och så, jag såg ingenting.
spelarna, de var som robotar alltså på plan. Det var som att vi spelade, som att spela PlayStation. Så de, lite på det sättet tyvärr. Så istället för att vi ska vinna den här matchen tyvärr så släpper vi slutminuterna. Jag tycker att man ska egentligen, man borde nöja sig med kryss. Jag förstår inte riktigt, hur kan Dalkurd släppa, släppa ett poäng bara? Fan, man ligger redan i skiten, man ser ju redan under matchens gång, hur den utvecklar sig. Hur Brage etablerar sig, hur de förflyttar spelare, fan yttern går ut och ytterbacken kommer in och så vidare. De hittar på massa kombinationer och så vidare, speciellt andra halvlek. Jag förstår inte på mig, hur kan Dalkurd släppa ett poäng bara så här? Absolut, vi går in för att vinna den här matchen, men märker vi lite grann, fan matchen är låst, vi nöjer oss med ett poäng. Poäng och poäng. Fan, Dalkurd ligger redan i skiten. Istället för att behålla den här, vara bara stabila, spela lite runt bara i 5-6 minuter, that's it. Då kommer du hem i alla fall ett poäng. Det är någonting att, ja, vi ska inte vara jätteglada för det när vi ligger i den situationen, men vi ska ändå vara stolta över, fan okej, vi kan vara hem ett poäng. Det är de här små poängen som kanske också kommer vara avgörande i slutskedet av säsongen. Alltså. Vi glömmer ju sådana här saker också. Sen vill jag självklart också flika in lite grann hur Dalkurd ställer upp. Man ställer upp med en trebackslinje när man anfaller och sen har man 4 backar när man ska försvara. I praktiken har vi endast 2 backar liksom i ett anfall, vilket skapar stora problem för våra mittbackar. Just i det fallet fick mittbackarna täcka upp ytterbackarnas misstag och rätta deras jobb. Det ska inte behöva vara på det viset, tycker jag i alla fall. Okej, den här gången hade vi gigantiska mittbackar som gjorde grovjobbet, tycker jag i alla fall. Fastän man kan ha åsikter, men tyvärr. Våra ytterbackar klarar helt enkelt inte av. Speciellt Fabio Dixon, tror jag han heter. Han klarar inte av att vara en offensiv spelare. Vi klarar inte av med winbacks. Jag kanske har fel med formation, men det var det jag såg i alla fall. Vi spelar med winbacks. Våra ytterbackar klarar knappt av att springa 100 meter fram och så ska de löpa tillbaka och framåt. Tyvärr, de har inte den kvaliteten. De kan inte ens, alltså, de tar en löpning, de tappar en boll och sen är mittbacken som ska försöka rengöra efter deras misstag och så vidare. Det funkar inte riktigt på det här sättet. Låt oss spela enkelt. Vad är problemet? Låt våra backar vara stationära för en gångs skull. Låt dem veta, okej, jag är ytterback, jag är högerback, jag är vänsterback, that's it. Vi är redan i en sån situation vi är i. Man ska inte sitta och röra om i grytan och hålla på, okej, nu ska jag forska, nu ska jag försökskanin och testa med det här. Det funkar inte riktigt så. Spela en enkel fotboll, låt det vara tråkigt som fan. Backa hem, kör kontringar bara. Alltså, det finns 100 sätt att försöka vinna en match på. Eller åtminstone kryssa en match på. Men det vi gör just nu, eller det Dalkurd gör rättare sagt, just nu är att man går in första halvlek. Nu många matcher som jag tittat på, vi går in som gigantiska med självförtroende första halvlek. Vi äger spelet, vi spelar ut våra motståndare, vi kanske leder med 2-0 till och med. Men sen andra halvlek tappar vi det, vi torskar med 4-2 istället, eller 3-2 och så vidare. Vi måste börja lite grann, alltså tränarna tyvärr, återigen, tränarna måste på något sätt kunna läsa av lite grann. Alltså läsa av våra motståndare också. Inte bara komma in i omklädningsrummet. Det känns lite som att man kommer in i omklädningsrummet. Okej, grabbar. Vet ni vad? Nu har vi spelat jättebra. Vi ska fortsätta med det vi gör. Gå ut och ha kul. På den här nivån funkar det inte riktigt så. Tyvärr alltså. Det funkar inte riktigt så. Jag kanske är jävligt kritisk. Men det känns lite som att engagemanget där kring det taktiska hos tränarna. Tyvärr. Det fallerar. För att varje gång i andra halvlek så har vi torskat våra matcher. Och det händer bara i andra halvlek, känns det som. Och det här säger ju någonting för mig i alla fall, som ändå sysslar med fotboll varje dag. Jag kanske inte är på toppen, men man förstår lite grann. Fan, vi torskar ju bara på andra halvlek. Och det är bara på grund av att vi är så dåliga taktiska. Sen om det är spelarnas, att spelarna inte tar in det tränarna säger, eller tränarna kanske inte säger det till spelarna, det vet jag inte. Men det är så det ser ut i alla fall. Motståndarna läser av oss direkt. De vet, okej, första halvlek spelar de på det här sättet. Nu kan vi läsa av dem och nu kan vi lägga en boll bakom deras ytterback och så går vi in och gör en inlägg och så blir det mål. That's it. Det ska inte vara så jävla enkelt att läsa av Dalkurd. Tyvärr. Jag håller med dig totalt där, Daniel, när du nämner det där med att det känns som att tränaren går in i omklädningsrum och han är inte seriös helt enkelt. Det är då lalleriet börjar alltså.
Jag tycker att det är så som du sa, man kanske borde gå tillbaka och kolla liksom, vad fan är det vi gör fel på? Alltså, vad är det fel vi gör på liksom, andra halvlek? Vi förlorar ju hela jävla tiden på andra halvlek. Men ja, alltså, vi får se vad tränaren hittar på härnäst. Alltså. Det som är så jävla jobbigt just nu är att vi måste vänta hela jävla tiden på att andra lag ska förlora. Och det här är någonting klassiskt egentligen, alltså. Förr i tiden, du vet, när vi förlorade så här match, vi väntade på att det andra laget under oss eller ovanför oss skulle förlora. Och det är just och just nu är det samma sak, alltså. Vi hoppas på hela tiden att det andra laget ska förlora så att det går bättre för oss på nästa match, alltså. Förhoppningsvis vinner vi nästa match, tänker vi. På tal om andra match, vi behöver nu Harun, alltså. Han är ju fan avstängd och vi möter ju formstarka Brommapojkarna. Och de kommer ju från 5 raka vinster. Så jag vet inte hur de här tränarna ska lösa problemet. För att vi kommer nu från 4 raka förluster. Enligt mig så har vi en ganska bra trupp. Men det gäller för tränaren också att använda de här på rätt sätt. Alltså, du sa någonting med generationsskifte i Dalkurdsstyrelsen, alltså. De kanske inte förstår hur viktiga de här matcherna är för oss. Speciellt den här Braga-matchen nämnde du. Hur ser du själv på det där, Salah? Det där med generationsskifte liksom. Hur ser du på det? Ja, det går ju inte undgå och säga att krisen är väldigt djup i Dalkurd när det gäller att plocka poäng. Jag tycker att tränarna ska verkligen rannsaka sig själv. Egentligen den bedömningen jag gör också när det gäller kombinationsmarkering, så blir våra mittbackar alldeles för ensamma. Kombinationsmarkeringarna fungerar inte, det vill säga att en spelare täcker en zon, för vi har Dixon som är ute och flaxar någonstans och sen har vi den andra på andra kanten som inte alls gör jobbet hem, vilket gör att det skapas ytor för motståndarna att jobba på. Trelleborg var extremt skickliga på att läsa av det och det var exakt på det sättet de straffade oss. När kombinationsmarkeringen inte fungerar, ja, men då får man kanske gå ner till man mot man markering och även där finns det inga spelare, då är ju mittbackarna tvungna på att förflytta sig och täcka en yta. Och det är där det uppstår öppningar, vilket straffar oss. Och det har straffat oss många gånger den här säsongen. Alltså, när det gäller generationsskifte, alla föreningar genomgår det. Folk byts ut av olika anledningar. En del blir äldre, en del tappar intresse, en del får inte ett förtroende till att fortsätta. I min värld handlar det om vad man gör det till. Dalkurd genomgick en generationsväxling i truppen säsongen vi trillade ut från Allsvenskan. Och tittar man på generationsväxling, det är inte faktiskt många spelare som är kvar när tanken var att vi skulle satsa på yngre spelare. Det man kan läsa av det är att vi rekryterar spelare som är väldigt unga. Och det är väl positivt, för då kan man kanske ha dem i en 7-8 år där de kan befinna sig i vår fotbollsmiljö och utvecklas och förhoppningsvis säljas vidare. Och styrelsen, ja, det borde ju finnas en valbredning. I min värld så ska, om klubben är seriös, då ska det finnas en valbredning och valbredningen ska ju välja vilka man vill ha i styrelsen. Och det är egentligen det mest grundläggande. Det man kan säga är att styrelsens arbete utifrån att man rekryterar tränare, men man kan ha åsikter om hur de egentligen rekryterar personal för sin kärnverksamhet. Jag ställer mig personligen väldigt ifrågandes till många av de här rekryteringarna som vi har gjort utifrån att det är liksom styrelseuppdrag och det är någon enskild person i styrelsen som anställer till exempel en tränare eller en sportchef för den delen. Hur ser det arbetet ut och har man förstått vilka vilken tung börda det åligger än att kunna göra ett bra jobb, för att i slutet av dagen så påverkar det här det sportliga. Jag menar, tittar man på Eskilstuna så har de egentligen jobbat identiskt så som Dalkurd har gjort. Enda skillnaden mellan oss och Eskilstuna är att de har sina poäng och de är på säker mark. De har arbetsro. Och då är frågan, vad är det som gör att AFC Eskilstuna lyckas men Dalkurd befinner sig på nedflyttningsplats? För de har ju också, strategin är detsamma, plocka 15 spelare från olika divisioner och hoppas på det bästa. Men de har ju lyckats få ihop sitt material så att de ska
kunna prestera resultatmässigt. Det är här jag kan ställa mig kritisk till hur Dalkulls styrelse jobbar. Vad finns det för plan? Vad finns det för profilkrav? Vad finns det för mål och värderingar när det gäller spelarrekryteringar till exempel? I min värld handlar mycket om vad man har för mindset och vad man gör av saker och ting. Ingen i fotbollssverige förväntar sig att Dalkurd ska vara mittenlag eller toppenlag. Med det som grund så hade jag varit Amir och Pasha, så hade jag tänkt att jag har allting i världen att vinna på detta här. Och motbevisa allt och alla. Alltså en inställning som gör att jag övervinner alla typer av utmaningar. Så att det är ju också det viktiga. Och diskutera också vilken kultur finns det i Dalkurd. Och hur kommer den här kulturen till uttryck. Och hur når den ut spelarna. Hur når den ut tränarna. Hur når den ut supportrarna. För det är helheten som är det viktiga. Och det är där man behöver titta på hur jobbar man med detta här. Alltså Salar, skillnaden mellan Eskilstuna och Dalkurd, alltså det går inte ens jämföra. För de jobbar på rätt sätt. De har rätt tränare, de har rätt folk i styrelsen, de har rätt sportchef. Vi har en chef, sportchef som inte ens är närvarande, det har vi tidigare pratat om. Vilket är skandal egentligen. De flesta kan mycket om fotboll till skillnad från vår styrelse. För att vi ska lyckas så måste vi ta in folk som är kunniga och har energi för det jobbet. Vad säger du Daniel? Har vi en chans för att vända på det här alltså? Jag lyssnar och jag hör er. Jag märker att vi alla är ändå på samma bana när det gäller hur Dalkurd borde spela. Vad för typer av redskap man borde göra för att vi ska lyckas. Bland annat styrelsen. Hur deras engagemang ska vara för att vi ska lyckas. Hur spelarna ska göra för att vi ska lyckas. Tränarna ska göra för att spelarna ska prestera och så vidare och så vidare. Men saken är den att jag tycker absolut inte att det är för sent. Vi har, om inte jag fel, 18 poäng just nu. Vi ligger näst sist i tabellen. Det ser inte så farligt ut faktiskt. Om man bara kollar på Jönköping, Västerås, Norrby, Örgryte och så vidare. De här har inte så mycket poäng. Alltså, vi ligger inte efter så mycket egentligen. Det räcker med att vi vinner 2 matcher så är vi med i gamet igen. Det enda Dalkurd behöver göra nu är att få ihop den här gruppen. Jag tror det där vi har fallerat lite grann. Att vi inte har fått ihop den här gruppdynamiken. Den här känslan, familjära känslan. Att fan, nu ska jag springa för Dixon. Och nu Awad ska springa för Hadi. Och Hadi ska springa för... och så vidare och så vidare. Att man verkligen krigar för varandra. Den här sammanhållningen tror jag har infekterats på något sätt. Sen vems fel det är, jag har faktiskt ingen aning. Så det jag tycker att Dalkurd borde göra just nu i det här läget är att få ihop gruppen. That's it. Även om man hämtar in en till spelare som är toppspelare och man hämtar in namnkunniga, jag tror inte det kommer att hjälpa faktiskt, om jag ska vara ärlig. För så fort den nya spelaren kommer in i gruppen kommer den nya spelaren efter 2 veckor tänka, oj, vart har jag hamnat någonstans? Och så vidare. Han kommer ju fatta, man är inte dum i huvudet. Så jag tror inte på att man bör hämta in massa spelare mitt under säsong. Det kan till och med ge en negativ grej. Kolla bara, nu har man hämtat Sissoko. Tycker ni att han har levererat? Okej, han kanske inte har spelat 10 matcher och så. Men tycker ni att han har levererat Braga-matchen? Om vi bara utgår från det. Jag såg den matchen i 90 minuter, 95 minuter. Jag tycker så här, personligen, att han har inte levererat någonting. En spelare som man tar in ska ge till jävla lyft alltså. Inte vara osynlig eller vara som alla andra på något sätt. Sen kan man ju självklart ifrågasätta sportchefen. Oj, vad är det för rekryteringen man gör? Har vi, vad är det för kravbild Amir har för att han ska... Vad vill han ha för typ av spelare? Har de kanske kommunikationsens överhuvudtaget? Eller tar man bara in av sitt eget initiativ? Ja, nu finns det en kurd som heter Ali. Oj, han borde spela för Dalkurd. Och så vidare och så vidare. Man kanske jobbar på helt fel sätt. Men tillbaka till att tro, så absolut, jag tror absolut att Dalkurd kommer klara kontraktet, rädda kontraktet. Vi har flera matcher. Okej, absolut, nu möter vi BP som har haft massa vinster. Men av erfarenhetsmässigt, när vi möter bra lag så är vi dubbelt så bättre. Så där är jävligt, jag tror till och med att vi kan vinna den här matchen. Om vi bara följer matchplanen och är ödmjuka. Och gör jobbet.
så tror jag vi får ta en match i taget och verkligen kriga. Alltså Daniel, alltså grejen är så här, alltså du nämnde ju med att om vi möter bra lag då brukar vi höja oss, alltså. Jag vet inte om jag ska riktigt hålla med dig där, för att första matchen så förlorade vi med hela 5-0 mot Bromma pojkarna, alltså. Vad får dig att tro att vi kommer vinna den här gången? Saken är den att varför jag tror att vi kommer vinna den här gången mot BP. Det är egentligen att vi är just nu i en helt annan situation vad vi var för 3 veckor sedan eller 4 veckor sedan eller 3 dagar sedan. Det som har hänt, det är historia. Idag är vi i en situation där många upplever att den är kritisk. Vi ligger näst sist i tabellen. 18 poäng, eller om det är så. Rätta mig om jag har fel. Och man kan uppleva att fan, nu är det kaotiskt, nu ligger vi i skiten, nu kommer vi rädda kontraktet och det ena och det andra. Erfarenhetsmässigt av den dalkurd jag känner, den ID som dalkurd har, ID, det blodet, ID som dalkurd har, är att när man ligger där man ligger så höjer man sig. Man höjer sig enormt, alltså. Det blir ett helt annat engagemang, man vaknar till liv, man säger okej, shit, vad är det som händer nu? Man börjar helt plötsligt ta åtgärder. Det kan vara vad som helst egentligen. Alltså nu pratar jag lite grann erfarenhet, alltså. Det kan vara dalkurd för 2 år sedan eller 3 år sedan. Jag vet att det kanske inte går att jämföra, men det där finns i dalkurds blod. Det ligger vår DNA på det sättet. Sen att det kanske inte finns idag, men jag är ju 100% övertygad och jag vet om att man kommer att höja sig nu enormt, alltså. Jag har inte tappat hoppet alls. Det är därför jag vill verkligen tro att Dalkurd kommer att plocka poäng mot BP och även framöver, alltså. Det är min känsla. Det är den situationen vi är nu. Det är nu, det är krig nu. Varje match är som en final för oss. Det är lite synd. Jag kommer att tänka på Berua Nouri från ingenstans nu, men det är jävligt synd att vi inte har en sån karaktär bland oss. Det är jättesynd att Peshrav Azizi exempel är, med all respekt att han är tränare nu, men han skulle verkligen behöva som en spelare nu, där bak, en general som höjer nu hela jävla gruppen, som får med sig allihopa. Och jag hoppas verkligen att åtminstone Awad, han kanske inte har de här ledaregenskaperna, men killen är dalkurd. Jag hoppas verkligen, verkligen att han på något sätt nu på något sätt håller ett tal eller bara, på något sätt pratar inför gruppen och bara förklarar lite grann vad är dalkurd. Det här står vi för. När vi hamnar i sån här jävla situation, vi ska fan höja oss. Vi ska vinna varje jävla match. Varje match är final. Och så vidare och så vidare. Dessa saker var Berua Nouri, Peshrav Azizi jävligt, jävligt duktiga på. Och jag hoppas och jag tror verkligen att vi kommer att vända på den här dåliga negativa stunden som vi är i. Sallar, jag vill jättegärna ställa frågan till dig kring det här jag pratade om. Det här med det här lagandan, det här med, vet, Berua Nouri, Peshrav Azizi, att Awad som vi har haft i flera år liksom, och nu är han återigen tillbaka, tack och lov, att han ska på något sätt nu få ihop gruppen och bära lite, vad ska man säga, försöka få in det här DNA som har funnits hos Dalkurd i den här nya gruppen. Samtidigt vill jag också veta vad du tror om matchen mot BP. Blir det vinst, förlust? Vad tror du? Hur kommer matchbilden att se ut? Det är väldigt roligt att höra din analys, Daniel, utifrån både historik och erfarenhetsmässigt hur vi i Dalkurd genom åren har haft en tendens att lyfta oss när det har varit mest kritiskt. Och jag delar också den bilden med dig. Jag vill också nämna att Pasha för mig också är en otroligt stark ledare och karaktär och det är en klubbikon i min värld. Fördelen är att han sitter på bänken och jag tror att utifrån hur han är så borde han ju kunna trigga igång spelarna till att ta ett större ansvar. Så att ganska mycket liksom ansvar ligger på Pasha till att motivera spelarna. Men jag såg en hopplöshet i hans ögon när vi spelade mot Trelleborg som jag inte kände riktigt igen. Jag pratade med honom en liten stund och han var lite uppgiven. I de bästa av världarna så hoppas jag ju att Ahmad Awad växer sig mer och han biter in sig in i den här gamla formen som han hade när han var hos oss. Och det är också utifrån att Sissoko inte levererar så hade jag definitivt värderat och omvärderat om jag ska starta med Ahmad Awad istället och ge Sissoko 15 minuter i slutet istället för att
Tittar man på hur han har uppträtt så har han varit väldigt, väldigt osynlig i många av de matcherna han har spelat. När det gäller själva resultatet så är inte jag lika optimistisk som dig. Jag tror att vi kommer förlora matchen med 4-1 mot Bromma pojkarna. Och grunden till det är att vi inte jobbar tillräckligt metodiskt i vårt försvarsspel. Alltså jag håller med dig Salar angående det här med att Pasha är nära spelarna och han borde kunna liksom att typ peppra upp dem på något sätt, ge dem energi på något sätt. Men det har ju inte gått vägen. Sen vet jag inte om det är typ någonting annat om han är på plan och styr dem på så sätt. Eller så kanske det är så som Daniel nämnde. Vi kanske behöver en karaktär så som Peshraw Aziz eller Berouanouri på plan. Som höjer hela laget. Som tar upp hela laget. Men. Hörni. Det har varit fantastisk fin stund tillsammans med er. Men tyvärr så har vi en tid att passa. Daniel, tack så jävla mycket för din tid. Att du kunde medverka. Att du kunde vara vår gäst. Jag önskar dig all lycka med dig och ditt lag Neuros FC. Jag hörde att, by the way, att ni vann 2 matcher i sträck, vilket egentligen är jävligt viktigt för er, för ni ligger också risigt till så som Dalkurd. Lycka till med laget Daniel, tack så mycket. Ja men precis, Neuros FC, vi tog ju 2 raka vinster här och vi hoppas att vi kan fortsätta vara ödmjuka och kämpa, där vi också gör allt nu för att rädda kontraktet. Så jag hoppas också att så många som möjligt kommer att stötta oss och vår förening, samtidigt Dalkurd också. Bägge lagen tyvärr ligger i samma sits kan man säga. Nej, men i övrigt så vill jag återigen tacka för dig Agit och även för Salar för att jag fick vara med här och dela med mig av min version av Dalkurd. Och önskar er all lycka framöver. Tack! Salar, tack så jävla mycket för idag. Vi ses nästa vecka då vi kommer att ta upp ett annat ämne. Tack. Jag vill också passa på att tacka för din medverkan Daniel. Du berikade våra diskussioner genom analys av klubben såväl som matchen. Jag vill också passa på att önska dig all lycka med Neuros och jag hoppas att ni jobbar metodiskt så att ni varje säsong kan kliva upp en säsong. Beji Dalkurd och den här veckan Beji Neuros. Beji Dalkurd och Beji Neuros. Ni där ute som har lyssnat på det här avsnittet, glöm inte att följa oss på Facebook, YouTube och TikTok. Tack.